Om du har hållit på med PowerPoint 2010 ett tag så har du säkert upptäckt att på fliken Start så har du möjlighet när du väljer en ny bild att klicka på den här lilla neråtpilen och så välja vilken layout du vill ha för din nya bild. På det här viset. Och om du ångrar layouten så kan du under Layouter välja att du vill byta till en annan layout. Så, enkelt och smidigt. Men kanske blir du lite besviken när du tittar här, för att om du använder layouter i din gamla version av PowerPoint så var du förmodligen van vid att ha många, många fler layouter. Nu finns det inte så väldigt många som standard, men det riktigt, riktigt fiffiga och roliga är att det går alldeles utmärkt att skapa egna layouter och att återanvända dem. Och det är någonting som går att använda på en väldig massa olika kreativa sätt. Vi ska ta en titt på ett par olika varianter här. För att det ska vara tydligare att se vad jag gör så börjar jag med att gå in på designfliken faktiskt och välja en design för min presentation. Det är inte alls nödvändigt att välja design för att man ska jobba med layouterna, för att en layout du har skapat i en design går att återanvända i en annan design också. Men det kommer att bli lite tydligare vad jag pratar om, hoppas jag. Så jag går in här och så klickar jag att jag vill välja en design. Sådär, och då ser du att min presentation förändrades till den designen jag valde. Men då ska vi ge oss på att fixa med själva layouten. Och det hittar man lite märkligt undangömt på fliken Visa. Så jag tar och klickar på fliken Visa. Och på fliken Visa så finns det en mycket liten knapp som heter Bildbakgrund. Och den är nyckeln till en helt ny värld. Jag klickar på den mycket lilla knappen. Badabam, så öppnar sig denna nya värld. Här inne i bildbakgrundsläget så kan jag nämligen göra precis vad jag vill med layouterna för en presentation. Och de ändringar jag gör kan jag sedan spara som en ny mall så att jag kan återanvända det. Vi ska titta på hur det fungerar. Men först var det här jag ville liksom förklara. Och då är det så här, om du tittar här ute i kanten så ser du att jag har en stor bild här uppe som heter flätad bildbakgrund. Och det är liksom mamman för alla de andra utseendena. Så om det är så att jag vill ändra någonting som ska slå igenom på samtliga olika layouter, till exempel färgen på bakgrunden, i så fall så gör jag det genom att markera mammabilden. Och sen så kanske jag vill ändra just bakgrundsfärgen här, för jag vill inte ha den så här mörk. Så då väljer jag bakgrundsformat och sen så kan jag välja någon som jag tycker passar mig bättre. Den kör jag på, lite mesigt grön, det gillar jag. Okej, det var mamman. Men här under så ligger sedan alla de olika layouterna som är valbara i just den här presentationen. Och om jag nu vill lägga till en ny layout så klickar jag helt enkelt här på infoga layout. Och här kommer min nya tomma layout. Och här hade jag tänkt att jag skulle göra en layout som har plats för ganska många bilder. För jag vill att det ska vara lätt att sätta in flera stycken foton. Jag tar och börjar med att radera de här tre rutorna längst ner, de som är till för att lägga in datum och sidfot. För det har jag inte tänkt att man ska kunna göra just den här layouten. Jag markerar alla dem genom att rita en ram runt dem och så trycker jag bara delete på tangentbordet. Och sen så kommer det superpiffiga här uppe. Här har jag en knapp där det står infoga platshållare. Och en platshållare, det är alltså ett layout-element i PowerPoint som gör att de som sedan använder min mall bara precis kan klicka för att lägga till sitt eget innehåll. Precis så som det brukar vara i PowerPoint. Och här vill jag ha en stor textruta så jag väljer infoga platshållare för text. Och så ritar jag upp den rutan som jag vill ha. Den ska vara sån. Och sen kan jag ändra hur texten ska se ut. Och då vill inte jag att det ska vara punktlista i just den här layouten, utan jag vill att man ska kunna skriva löpande text här. Så jag tar och markerar all den här texten och så högerklickar jag och sen så klickar jag bort punktlista här. Så där ja, då har jag text utan punktlista. Och i kanten här ute så ska man sen kunna lägga till fyra olika bilder. Så då lägger jag till en ny platshållare. För en platshållare för bild väljer jag här. Man kan också välja de som heter platshållare för innehåll. Det är de vanliga där man kan lägga till både bild och film och diagram och så vidare. Men i det här fallet ska det vara bilder så jag väljer platshållare för bild. Och sen så klickar jag och ritar upp en ruta där det ska vara platsen för den första bilden. Och sen så väljer jag infoga platshållare för bild igen.
Och sen har jag tänkt att man ska kunna lägga till två små bilder. Så jag ritar upp rutor för dem. Infoga platshållare för bild igen. Och infoga platshållare för bild igen. Och sen kan jag hålla på här och fnippla och fnuppla ända till jag får det exakt så snyggt som jag vill ha det. Men du fattar principen va? Om jag nu är nöjd med den här så tar jag och döper den också så det är lätt att veta vad den gör för någonting. Jag klickar på den och så väljer jag byt namn och så kallar jag den, istället för anpassad layout kallar jag den för fyra bilder. Och så tar jag och stänger min bakgrundsvy. Och om jag nu går in antingen på ny bild eller på layout så hittar jag min nya layout fyra bilder här. Och bara genom att klicka på den så får jag upp en ny bild och här har jag då utrymme för att lägga in fyra stycken foton. Och den som använder min layout behöver alltså bara klicka här och leta fram det foto den vill använda. Och i och med att jag har skapat den här layouten så är den dels tillgänglig på ny bild som vi precis såg. Men den är också tillgänglig om jag är inne på en bild och vill byta layout så kan jag gå in under layout. Och så kan jag få upp min fyra bilder layout. Om jag nu vill spara det här så att jag kan återanvända min mall så får jag gå in och välja att spara den som en mall. Och i så fall är det smart att jag först tar bort de nya bilder som jag har lagt in. Så jag markerar en bild i kanten och så trycker jag på delete och så trycker jag på delete. Så har jag en helt tom presentation men med min nya layout i. Och sen går jag in under arkiv och väljer spara som. Och här väljer jag att jag vill spara den som en PowerPoint-mall. Vi ska titta lite mer på det sen. Men nu ska vi raskt gå över till nästa del av detta. För en grej som jag tycker är riktigt, riktigt fräck i det här, det är att det är inte bara så att du kan styra layouterna. Du kan också styra vad det ska stå i de här rutorna. Du vet hur det är i PowerPoint, att det står i de här rutorna som ju alltså heter platshållare. Så står det till exempel klicka för att lägga till rubrik och klickar man här så försvinner den texten och så skriver man sin egen text istället. När du skapar dina egna layouter så kan du styra vad det ska stå i varenda sån här ruta. Och det gör ju att du kan bygga upp layouter som har ett inbyggt stöd för någonting. Till exempel göra en layout som ger stöd för att sätta samman sin redovisning. Eller stöd för att sätta ihop sin personliga planering. Eller som jag tänker göra nu, ett stöd för en äventyrsberättelse. Så jag tar och hoppar glatt tillbaka till min favoritflik Visa. Och klicka på lilla älskningsknappen bildbakgrund. Och nu ska jag alltså göra ett stöd för en äventyrsberättelse. Och då tar jag och börjar med att kasta bort allting som jag inte vill ha. Jag vill att det ska finnas en rubrikbakgrund. Men de andra bakgrunderna ska bort så jag klickar bara på ta bort på en i taget. Väck, väck, väck. För jag ska snart göra nya egna så jag kan bara kasta de här. Och det här ska bli min helt egna mall. Så, nu har jag bara mammabilden och så har jag det som är rubrikbakgrunden. Och här då, i den första rubrikbakgrunden, där stod det som du kommer ihåg att klicka för att lägga till rubrik. Och det är helt okej, men sen vill jag att det ska stå klicka här för att skriva ditt namn. Eller klicka här och skriv ditt namn. Så där, då är första bilden klar. Och sen så tar jag nu och lägger in en ny layout. Jag väljer infoga layout och så får jag en tom ny layout. Och det jag ska göra ett stöd för här det är alltså att göra en slags berättelse på skärmen. Och den här ska inte ha rubrik på varje sida så jag slänger bort platshållare för rubrik genom att markera den och trycka på delete på tangentbordet. Och sen tar jag och ritar in den platshållare jag egentligen vill ha. Och jag vill naturligtvis ha en rejäl textruta så att man kan börja skriva sin berättelse här. Och den ska vara så stor. Och precis som förut så vill jag inte ha punktlista utan jag högerklickar och så tar jag bort punktlista så det blir vanlig text. Och sen tar jag också och ändrar den här texten för här vill jag då skriva in något litet stöd till eleverna om vad som kommer i inledningen. Sådär. Presentera din hjälte/hjältinna skriva så tar jag väck det där under också. Och sen vill jag att det ska finnas plats för att lägga in ett foto på hjälten. Så det är en ny platshållare och det ska vara bild. Och så ritar jag upp en rejäl bild. Där. Och där skriver jag klicka på knappen för att lägga till ett foto.
Så att man förstår precis vad det är man ska göra. Jag tror jag tar och gör den som icke-punkttext också, även om det faktiskt egentligen kvittar. Och den här första layouten, den tar jag och döper till 1.inledning. Och sen vill jag ha en nästan likadan layout, så då kan jag göra så att jag högerklickar på denna layouten och så väljer jag bara duplicera layout, så får jag en kopia av den. Och nästa layout, det ska vara utmaningen som hjälten eller hjältinnan står inför. Så jag byter namn, så den får heta 2.utmaning. Okej. Och så ändrar jag den här instruktionstexten och skriver någonting om det. Och i just det här fallet så vill jag att det ska vara möjligt att lägga till ett extra foto. Så jag tar infoga platshållare, bild och sen så ritar jag upp ytterligare en bildruta här under. Och då kan jag även skriva en förklaring till den. Så, då har vi inledning och sen har vi utmaning. Och sen ska vi naturligtvis ha en avslutning också. Så jag tar och lägger in ytterligare en kopia med duplicera layout. Och så skriver jag en kort instruktion i den. Och även den kan få lov att ha ett extra foto. Så där ja, då är den färdig och då finns det alltså en rubrikbild och där har jag bara ändrat att jag har gett instruktioner att man ska skriva sitt namn där. I den första rutan kommer det att stå och klicka här för att skriva en rubrik och det förstår mina elever. Och sen så har jag en layout som heter inledning och där står det att man ska presentera hjälten eller hjältinnan och lägga till ett foto på den. Och sen så får man berätta om utmaningarna som hjälten eller hjältinnan möter och lägga till ett foto och ett extra foto om man vill. Och sen får man berätta om äventyrets avslutning. Nu gäller det att komma ihåg en sak och det är att allt jag har lagt in här nu, det är sådana här platshållare. Det vill säga alla de här fälten som jag har lagt in, de fungerar så att när eleven klickar i fältet så kommer den texten som står där att försvinna och ersättas med elevens egen text. Och det är exakt vad jag vill. Men om jag nu skulle vilja ha en fast text också, det vill säga jag vill ha en text som inte försvinner när eleven klickar på den. Till exempel skolans namn på rubrikbilden. Då får jag lägga till den på annat vis. Jag tar och hoppar till rubrikbilden. Och sen tar jag bara lämnar fliken bildbakgrund en stund. Jag klickar på infoga. Och så väljer jag att jag vill infoga en textruta. Jag ska bara göra lite plats till textrutan. Infoga textruta. Och sen så kan jag rita upp en textruta här nere. Och i den textrutan så kan jag skriva en text som kommer att finnas i mallen. Och inte liksom gå och klicka bort. Du är med på skillnaden va? Om jag lägger till på infoga textruta så får jag alltså en ruta med text som kommer att finnas kvar. Som inte försvinner när eleven klickar på rutan. Men om jag på bildbakgrund lägger till som platshållare. Då får jag rutor som kommer att förändras så fort någon klickar i dem. Men nu är den här klar och jag skulle kunna testa min mall alldeles strax. Så jag klickar på stäng bakgrundsvy. Och när vi nu är tillbaka så ser du precis det som jag pratade om, att här kan man klicka och skriva sitt namn och då försvinner den texten som stod där. Men här där det står exempelskolan våren 2012, där står det verkligen och det är nu en del av bakgrunden så det går inte bort när man klickar på det. Och om jag klickar här på ny bild så ser du att här finns nu de tre olika layouterna jag skapade. Och då ska man alltså börja med att klicka in att man vill ha en bild för inledning och sen skaffar man sig en bild för utmaning och en för avslutning. Men om vi nu ska använda den här mallen så är det klokt att spara den som mall först innan jag börjar ändra och skriva i den. För skriver jag in en massa ändringar i texten nu så blir det svårare med hur jag ska spara. Så jag tar och väljer arkiv. Och så väljer jag spara som. Och så väljer jag att jag vill spara den här som en PowerPoint-mall. Och att jag vill spara och, då, och att den ska heta äventyrsberättelse. Och så sparar jag. Och för att nu använda den så gäller det att inte gå i fällen och börja skriva här i det som heter äventyrsberättelse.pottx. För då kommer jag att skriva i mallen och det är inte bra. Utan det jag vill göra är att göra nya presentationer som är baserade på mallen. Och det gör jag genom att välja arkiv nytt. Och så väljer jag mina mallar. Och så väljer jag att jag vill göra en äventyrsberättelse. Okej.
Och då ploppar det upp en helt ny presentation, men som är helt och hållet baserad på min mall. Och nu kan jag börja skriva min äventyrsberättelse, äntligen. Så jag klickar för att lägga till en rubrik. Och så skriver jag in mitt namn. Och sen ska jag ha nästa bild, så då tar jag och väljer en att jag vill ha inledningsbilden. Och så klickar jag i rutan för att presentera och så börjar jag skriva min berättelse. Och när jag vill lägga till ett foto så är det bara att klicka på knappen för att lägga till ett foto. Och när jag är klar med första bilden så väljer jag ny bild och så väljer jag att jag vill lägga in bild nummer två. Och här finns det då gott om plats att skriva och lägga till foton. Och när jag är klar med att beskriva den utmaning som har mött min hjälte så tar jag en ny bild och sen så väljer jag att jag vill skriva om avslutningen. Och i och med att den här berättelsen nu är skriven bara med utgångspunkt i mallen, du vet jag tog arkiv, nytt och så mina mallar för att starta den, så har jag alltså inte ändrat någonting i den ursprungliga mallen, utan det här är en helt ny presentation som är baserad på den mall jag sparade. Så om jag nu klickar på spara så får jag alltså spara den som en presentation med ett eget namn. Och då väljer jag att spara den till exempel i mina dokument och kallar den för ett vinteräventyr. Det var det hela. Tänk vad man kan hitta om man klickar på fliken visa och på den här lilla söta gulleknappen bildbakgrund. För här är hela nyckeln till en ny äventyrsvärld. Ha det så kul!